Dagmar. Ja, det får duga. Det är inte det med det. Nå, titta Rakel, blir det bra så? Höger. Så. Vänster. Så då. Höger. Nej, vet du, du låter ju som en regeringsförklaring. Det gör det du. Åh, sicket snärj. Vet du, Rake, du skulle kunna ta jobb vid brandkåren som stegbil. Välkommen, frun. Välkommen, frun. Vad är det med dig, Dagmar? Det är så roligt med bröllop. Men Gustav gittar sig vid hans ålder. Jag tycker grossallan är rätt så pigg för sin ålder. Pigg? Ja. Ja då, när det gäller att ränna efter unga flickor så. Men det gör han längte. Och vad tror du han har för sig när han är i Köpenhamn? Det är ju affärsresor. Affärsresor? Hur godtrogen får han vara? Nej du, jag kan nog tala om för dig vad det är för affärer han gör när han är i Köpenhamn, ja. Han handlar ju med korta varor. Korta? Ja. Kåta menar du? Nej, inte så Dagmar, vi håller på illröja om öronen igen. Ja, du Rakel, du är en liten oskuld du. Det är inget fel med dig. En flicka ska hålla på sig. Du håller med vart oskuld. Aldrig. Ja. Men du gick ju över, gudskelov. Så hemskt. Nej du, det var inte hemskt. Åh, det var... Nej, jag vill inte höra om sånt, det har jag ju sagt. Ja men Rakel, du är 27 år. Ja. Du vill väl inte hamna på Glasberget? Jag trivs på Glasberget. Det är fin utsikt härifrån. Aldrig att jag tänker låta någon snäringa luden varelse besudla med ett vita skinn du aldrig... Nej. Är du... Är det... Häng upp dem här så vi blir klara med detta åtminstone. Oh. Alltså, vet du vad som retar mig allra värst med grottshandlaren? Nej. Jo, det är det där att han ska få killa så fort han får se en människa. Kill, kill, kill. Och sen när han kommer hem från sina affärsresor, då ska det vara varmvattenkrus i sängen och lavemang i. Ja, du vet var. Och då duger Dagmar. Jo, men så då ska jag ställa upp. Jag tror du är svartsjuk. Svartsjuk? Ja, på det där jädra ålahuvudet. Nej då, jag tycker bara att... Tycker vad då? Stå gifta sig med sån där liten tösasnätta. Ja. Men det säger jag bara så sant som jag heter Dagmar Frida Sofia Eriksson på Slinge. Att om den där lilla pitten utan tro att hon ska komma och styra och ställa i mitt hus, då är det jag som packar mina tillhörigheter och flyttar omedelbart. Nej, nej, nej. Dagmar! God morgon. Ta ett lugnt lilla människa, jag ska inte röra det. Jag ska gifta mig idag. Dubbelt ä. Jag kan gifta mig idag, jag kan gifta mig idag, jag kan gifta mig idag. Tre dubbelt ä. Tio dubbelt. God morgon lille pappsen. Oh, god morgon lilla tutta. Det var värst för Dagmar, var det? Ja, säga vad man vill om Dagmar, men hon har ett jämnt humör. Jag är alltså alltid jävligt arger. Men det vet du väl, pappsen, att hon inte tycker om att du springer till flickor i din ålder? I min ålder? Nej, fy fan, du springer till flickor i min ålder. Nej, det går inte. Ja, hur tar jag mig ut? Genom grinden. Nej, är jag snygg? Ja. Jag förstår inte, du kan se så ung ut. Ja, men det ska du vara glad för, tutta lilla, för då kan jag ta hand om dig när du blir gammal. Ja. Nu måste jag väcka stationen och möta min tillkommande. Jag är så nervös som... Jag har inte fått en blund i ögonen på hela natten och nu har jag försavet med mig. Pappsen. Det är ju första gången. Nej, pappsen har varit gift 2 gånger förut. Ja, men det är första gången jag gift mig för 3:e gången. Jaha. Rakel! Rakel! Var är blommorna? Jag ska hämta dem.
heter Husaga piggar alltid upp livsandarna. Nu när jag för sista gången lämnar detta med hem som ungkarl för att inträda i det äkta ståndet, så har jag en mycket viktig fråga att ställa till dig. Vad är klockan? Den lille visan. Herregud, tåget. Jag får inte missa tåget. Hallå? Är det någon hemma? Hallå? Byggmästare Söderblad. Dagmar lilla. Nej, men kära hjärtan, så är det... Som en chock från en klar himmel. Jo då, det kan jag lugnt hålla med om då. Jag har fortfarande inte hämtat mig. Det är nästan som man skulle kunna behöva något stärkande. Det blir ingenting med det. Sa Gråshallan inget om det? Jo, det gjorde han. Ja, jag tänkte ladda. Han sa att om byggmästaren kom så skulle jag låsa in brännvinnet. Vad är hans sista ord? Sista? Ja, innan han... Innan han stack. Så Dagmar talar innan han gick bort, mina Dagmar. Ja, ja. Innan han lämnade huset. Ja, så kan man också uttrycka saken i lilla stumpan. Byggmästaren, komma här och skicka ner ett anständigt fruntimmer. Oh ja, Dagmar var så lagom anständig den midsommarnatten när vi rullade runt i höet. Var det svårt? Nej, det var riktigt trevligt. Ja, fast det inbillas ingenting nu då, byggmästaren. Det var en engångsföreteelse. Ett one night stand. Ja, ja, jag menar för grosshandlar. Gick det fort för tom? Han var väl inte med? Nej, byggmästaren får prata med grosshallan själv om det där. Men han är ju, alltså, vår kära vän är ju inte hos oss längre. Nej, men han kommer väl tillbaks. Kommer tillbaks? Ja, han har ju åkt till stationen för att hämta sin tillkommande. Va? Ja visst, en tok, för han ska ju Gustav gifta om sig. Ja, men jag trodde ju att det var att ja, han var att... Fick inte byggmästaren brevet? Brevet till oss? Ja. Ja, och får meddela att jag lämnar detta tomma och trista liv. Och så vänd på brevet. För att inträda i det äktenskapliga ståndet. P.S. Åke, kom gärna full. Det var ju för att det skulle gå åt mindre med brännvin. Så det är bröllop? Byggmästaren tyckte möjligtvis inte att det var lite konstigt att grosshandlaren själv skrev och talade om att han hade gått hädan. Jo, det tyckte jag att börja med, men sen vet den ju att Tor är ju inte som alla andra. Nej, det kan jag hålla med om. Så det är bröllop? Ja. Ja, vad ska jag då med den här till? Ja. Dyr var den också, den satan. Nio riksdaler. Bortkastade pengar. Nej då. Den kan jag ha och dryga ut salladen med. Och jag som hade skrivit ett sånt fint begravningstal. Jaså. Vill Dagmar höra? Va? Ja, ja, det vill jag. Ja. Grosshandlare Modi, min käre vän Tom. Du och jag har ju alltid varit de bästa vänner. Du var alltid lika tacksam varje gång som jag hjälpte dig med allting. Det är sant. Men nu på sistan
resan får du försöka klara dig själv. Det går aldrig. Nej. Jädra fejhorn som inte kan dö som alla andra människor. Jaha, vad ska jag nu med det här talet till? Eller ska du ha det i salladen också kanske? Nej, det går väl inte. Det kan jag nästa och sen Harald ligger på sitt yttersta. Nej, Jesus, här står jag har så mycket att göra. Jag är byggmästaren får bo i gästrummet precis som vanligt. Det brukar ju få ta vad som blir över. Ja. Dagmar? Ja. Dagmar är säker på att det inte finns något att dricka i huset. Absolut. Absolut. Ja, det får jag duga, fast jag hade föredragit renat. Dagmar? Ursäkta, skrämde jag er? Vad vill ni? Planet. Nej, försök ingenting. Jag kan ändå försvara mig. Nej, alltså, Hugo Planet. Jag är byråsekreterare. Jag söker grosshandlare Modin. Stå still. Förlåt? Stå still! Fröken Totta! Fröken Totta! Det var det märkligaste. Jag söker grosshandlaren Modin. Ja, god dag, mitt namn är Planet. Hugo Planet. Byråsekreterare. Men jag känner igen er. Det är ni som har flyttat in i Löfvenstranska villan. Löfvenstranska. Ja, korrekt. Jo, det gällde. Vill ni inte sitta ner? Förlåt? Sitt. Ja, jo. Jag menade här. Där? Jaha. Så ja. Jo, alltså, det gäller, ja, vad ska jag säga, en lite grannlaga angelägenhet. Ha? Det gäller min Petter Niklas. Är Petter Niklas? Ja, korrekt. Min lilla Petter Niklas. Jag förstår. Ja, men fröken, du får inte hysa några farhågor. Jag har bundit honom. Bundit honom? Ja. Han är, om jag får uttrycka saken så, en ganska vild liten rackare. Det är Petter Niklas. Ja, men han är inte farlig. Bara sällskaplig. Ja! Hoppar gärna på folk. Ja. Men han är rumsren, det är han. Det var ju skönt att höra. Ja, ja, i början så skvättar han omkring sig lite överallt. Usch, då. Ja, usch, det är ju inte så trevligt. Kanske. Ja, nu råkar jag känna till att fröken har en likadan. Ja. Ja, alltså inte likadan. Nej, snarare tvärtom. Ja. Alltså vad jag menar är att fröken, om jag, alltså det jag, om jag då, nej. Det kanske är lika bra att jag drar mitt ärende från början. Ja, det är nog bäst det. Ja. Ja. Alltså, jag har sett fröken när hon luftar sin lilla om kvällarna. Och då har jag ett litet förslag. Ja, jag hade tänkt att min, Petter Niklas, och frökens, ja, vad kallar ni er? Vad jag kallar den? Ja, alltså vad lystrar den till för namn? Nej, den har inget namn. Inte? Nej. Men om jag uppfattar fröken rätt, när hon påkallar hennes uppmärksamhet så tycks det mig vara Fiffi. Fiffi? Fiffi. Ah, ni talar om min lilla vovve. Ja, vad trodde fröken att jag talade om? Det var det jag var lite orolig för. Ja. Ja, alltså, nu har jag kommit för att anhålla om Fiffis hand. Jaha. Eller om jag får vara något skämtsam. Hennes tass. Ja, alltså, istället för hans tass. Ja, varför inte? Fiffi kanske skulle må bra med en liten romans. Ja, inte sant?
Ja, alltså, Peter Niklas är en ovanligt stilig vovve. Ja, ni också. Eller nej, fröken är ju ingen vovve. Utan vad jag menar är att fröken är en stilig... fröken. Och där får jag lust att travestera den heliga skrift. Det är icke gott för hunden att vara alena. Nej. Så då ställer sig fröken inte avvisande till min lilla propå? Inte alls. Ni visste vad ni gör mig lycklig. Jag återkommer. Jag för att anhålla er far. Nej. Anhålla om er far. Tillstånd. Ja, för vovarnas bestyr. Ja, det här planet. Tack. Adjö då, herr planet. Adjö då, herr planet. Men vad gör jag? Ja, vad gör jag? Vad gör jag? Nej, jag gör väl helt enkelt så att jag får gå hem. Ja. Adjö. Jaha, det var inte... Ja, där! Ja, ja. Nej, men det var... Jaha! Så praktiskt! Ett litet hål. Kan man ju... Det... Nej. Det är kvar hålet, ja. Du... Herr planet! Nästa gång ni kommer kan ni väl visa er... Vad bör ni kalla det nu igen? Peter Niklas! Ja. Nej då, det var ju hon som la ut sig för honom. Och det var på tiden. Fröken Tutta kan behöva något att hålla i handen. Han kom med skamliga förslag, men... Ja, skamliga förslag är det bästa som finns. Äckligt, det var det jag var alldeles hårig på händerna. Det blir bara bättre och bättre. Jag kan... Välkomna mina damer till mitt lilla enkla käll. Fint är det. Ja, det är länge precis. Där duger. Och käre Tor, här är så trivsamt. Jag känner mig redan som hemma. Och nu ska vi inte överdriva. Alltså, du har redan kommit. Gamle, gamle barndomsvän, så synd att du inte var du. Tack så mycket. För all del, du förstår, jag skrev ett världens begravningstal. Ja, det är egentligen samma som jag hade till Nesse. Jag har bara bytt ut namnet. Vill du höra? Nej. Tor, du kanske skulle vilja presentera den här herrn för oss? Ja, så är det bara en gammal barndomsvän, Åke Söderblad. Åh, oh, din blivande hustru. Vilken kvinna. Tor, gamle vän. Nu har du gjort ett fynd igen. Anne-Marie Karlsson, Tors blivande svärmor. Svärmor? Jag som är Tors blivande hustru, Kickan. Det kan inte vara sant. Jo, du. Och hur tror du ska klara av en sån liten trappensnäcka? Varför skulle inte jag klara dig? Du, min själ är inte rädd av du. Nej, det är han inte. Tor, han är en hjälte. Nej, det ska vi inte ta i. Jo då. Tor, han har räddat mitt liv. Det är ingenting att prata om. Dagmar, bär upp damerna på rummet. Damerna, kan inte de gå själva? Damernas bagage, sa jag. Hör upp, kärring. Nej, stopp. Det där är ingenting för små, spröda kvinnor. Åh, en sån gentleman. Det
det var jobbigt. Alltså, ja, jag blev rent slut. Jaha. Tar i halsen. Alltså. Törstig. Ja, så du menar törstig. Jag går du in till Dagmar så får du den pommack. Pommack? Ja, jag tyckte du sa att du var törstig. Så jävla törstig är jag inte. Men bryr dig pommack. Ja, du är inget att blanda in då. Du vet så den får bort den där fräna fruktsmaken. Spriten ska vi spara till bröllopet. Spara och spara och men där står en slatt svagdricka i köket som har blivit över. Den kan du ta. Man brukar ju få ta vad som blir över. Svagdricka, pyskit. Skål, Åke. Goddag, farbror. Helvete. Farbror? Jag heter Jönsolle. Va? Ja, jag heter Jönsolle. Jönsolle? Det var ett jävla namn. Ja, det är bara förnamnet. Jaha. Ja, vad kan jag göra för det då? Jens Olle. Ja, det var så att jag skulle vilja få tag på unga Kickan. Ja, du, det är för sent. Unga Kickan är redan upptagen. Upptagen? Unga Kickan ska gifta sig idag. Med mig. Men farbror! Det var inte för konstigt för mig. Nej, jag trodde bara att... Ja, då får jag väl... Gratulera då! Tack! Vad vet ni? Nej! Då så! Adjö med sig då! Jönsolle! Ja, adjö då! Färgbror! Färgbror! Kickan! Kickan! Jönsolle! Nej, men vad gör du här? Jag måste få träffa dig, jag älskar ju dig, jag har älskat dig ända sedan förra sommaren när vi dansade i folkparken och när vi badade nakna i ån. Nej, slut med det nu. Slut? Vad är det med min lilla Kicka? Fick du inte mitt brev? Jo. Ja, men då vet du ju allt. Försök inte inbilla mig att du är kär i den där gamla tönten. Nej, men Thor, han har faktiskt räddat mitt liv. Vad menar du? Ja, precis vad jag säger. Det var så här. Jag var ute och badade i Skrea en morgon. Och när jag låg där och simmade så fick jag plötsligt kramp. Jag vet inte hur det gick till, men jag bara kände att kraften svek mig. Och jag ropade på hjälp. Och när jag vaknade till liv igen så låg jag i hans armar. Ja, Thor, han räddade mig från att drunkna. Ja. Ja, av tacksamhet så lovar jag honom vad som helst. Och då ville han gifta sig med mig. Herregud. Ja, men han har räddat ditt liv och nu ska du låta honom förstöra det. Ett löfte, ett löfte. Och du och jag då? Det är slut. Men jag tar ju min ingenjörsexamen på Hermods i Östern och då skulle ju du och jag gifta oss. Ja. Men Kicka! Är du kvar än? Ja, farbror, jag har en del att diskutera. Ja, och vad skulle det vara? Jönsolle. Jag tillåt mig få trycka denna tappra hand som sträcktes ut i nödens stund till en drunknande människa. Ja, det var alla bara... Ja, men du har räddat livet på den enda människa som någonsin har betytt någonting för mig. Det var som fan. Tack ska du ha det här. Du, vad har du för dig ikväll? Värme och sanitet. Va? Sista brevet till Hermods. Skit i det. Du är bjuden på bröllop. Ja, tack, men är det särskilt lämpligt? Ja, det vet du fan, men vi har som mat. Nej, det här är för mycket. Ja, det sa jag till Dagmar, nej, det är alldeles för mycket mat. Och sprit har vi med. Hade i alla fall. Jag tror. Jag har suttit där inne och pratat lite med Dagmar. Pratat. Se nu vad du har suttit där, jo. Ska du verkligen gifta
slutade med den där lilla tösan, va? Vadå? Har du någonting emot henne, eller? Nej, nej, inte henne. Alltså, menar du på att det skulle vara något fel på mig, kanske? Inte direkt, kanske, jag men... Jag ska tala om för dig att här finns resurser. I den pungen, ja, men hur är det i den andra? Jag är erfaren, stilig och har vid ett flertal tillfällen iakttagits någorlunda nykter. Jag är erfaren, det kan jag hålla med. Men jag tycker nog att hennes mor skulle passa det bättre. Där gamla käring. Du har inget att bjuda på. Nej, jag har inte det. Hur fick du tag i en sån liten lammunge? Det är en lång historia. Jag har tid. För att göra en lång historia kort. Jag räddar livet på henne, helt enkelt. Hur då? Jag kallar bjud på en då. Jag visste vad det är. Fy. Hur räddade du livet på henne? Det var inte så stort. Jag räddade henne så. För att drunkna. Ja, så gjorde du. Och jag som trodde att du inte kunde simma. Ja, det kan jag inte, nej. Jag räddade henne lite, kan du säga. Ja, så hur kunde det gå till? Bara du tjatar. Jag räddade henne från att drunkna. Jag hörde att du sa det, men nu undrar jag bara hur? Eftersom jag vet att du inte kan ta ett endast lite simtag. Hur blir det med jättegroggen? Ja, du ska få. Rakel! Ja? Grogg! Ja. Ja, eftersom du är min... äldste vän och min bästa vän. Ja, din enda vän. Ja. Så ska du få höra hela sanningen. Det är alltså lögn alltihop. Så ska jag inte ge efter. Jag får ta detta från början. Sätt igång. Ja, det började med att jag fick se henne här nere på Skrea strand. Hon kom ju dit varje morgon då med sin mor och tog en simtur. Ja, och vad gjorde du där? Jag tittar på henne genom min kikare. Gamle ståskborgen! Ja, i alla fall så en morgon kom hon dit ensam utan sin mor. Och, ja, hon hoppade i och började simma, men så fick hon kramp. Hjälp! Skrek hon. Vad mer, Grogg? Jajamän. Var var jag nu? Hjälp, hjälp, skrek. Kolla, vad kunde du göra åt dig, din fegis? Jag hoppade i. Men mitt i språnget kom jag på att jag kan inte simma. Nej. Jag är ju rädd för vatten, så det sa bara plopp. Plopp? Plopp. Så sjönk jag. Det var som fan. Nej, som en sten. Du var ju nära, jag hade nött av min krans med nio riksdaler ändå. Lyssna nu, då kommer den man som stod på stranden. Han fick se detta. Så han hoppade i och räddade mig. Och sen hoppade han i och räddade kickan. Och bar upp henne och la henne i mina armar. Och sa, varsågod, här har ni er dotter. Och vad sa du då? Jag sa, tack. Ja, och så gav jag 10 riksdaler. 10 riksdaler? Ja, det var ju generöst. Ja, just det. Ja. Och då tittade hon på mig och sa, min hjälte, du har räddat mitt liv. Ja, och vad sa du då? Jag tänkte sagt att det var inte jag. Men det sa du inte. Nej. Nej, för då tittade hon på mig så jag violblå ögon och sa, min hjälte, ta mig, jag är din. Ja, och vad gjorde du då?
Jo, det då. Vad skulle jag göra? Skulle jag säga nej, tack lilla fröken, men det var faktiskt inte jag som räddade er. Ja, det hade inte varit fel. Skulle du ha varit så ärlig? Du vet vad vår gamle konfirmationspräst alltid sa. Ha? Ärlighet bara längst. Skulle du ha varit så ärlig? Japp. Skulle du det? Nej, fan. Det ser du. Ja, och förresten, den andra hade ju fått betalt. 10 riksdaler. Ja, just det. Ja. Tänk om Kickan får reda på att du inte kan simma. Nej, det får hon aldrig. Nej då, det är inget. Nej, det här går inte. Du måste lära dig simma. Simma? Aldrig i livet. Jag ska lära dig simma. Du? Kan du simma? Jag har simborgarmärket. Har du? Visst, jag har gjort provet. Jag ska inte inbilla mig att du har simmat 200 meter. Nästan. Jag hade bara 190 kvar. Lägg det här nu. Varför? Nu ska jag lära dig att simma. Aldrig i livet. Vi börjar med torrsim. Utan vatten. Utan? Så, lägg det. Nej, andra hållet. Vänd på det. Vem på mig? Du vet la fan inte åt vilket håll jag ska simma. På mage? Jaså. Vi börjar med bröstsim. Ryggsim, det är överkurs. Så ja. Känner du hur du flyter? Ja, jävlar du. Bra, då tar vi armarna. Nu vifta. Så är det bara bena, vet du. Jag håller bara på att lära honom sin talkapacitet. Just det är det som gör att den kan sätta upp prata samtidigt. Som en äter. Nej, jag ska säga som det. Jag håller på att lära honom uppföra sig i sällskapslivet. Ja, just det. Vad menar byggmästaren? Ja. God ton och ja. Hur man för sig liksom. Ja, det var min själ på tiden. Ja, alltså inför bröllopsfesten. Just, vi hade just kommit till dansen. Lägg. Ja, just det, bröllopsdansen. Just det.